Ja, det går ner. Så, oj. Det går snabbt, sån. Nu går det snabbt. Nu går det snabbt, hästen. Oj, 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 oj. Hallå, det går ända dit bort så tack. Det går ända dit bort. Stanna. Så, vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Det finns ingenting att göra. Äta. Jag är lite här på butiken. Lite här bristen. Åh, nu går vi vidare på färden. Jättekul att gå. Får mitt perspektiv. Så kanske. Det är riktigt spännande där. Ja. Sett innan han slängde med huvudet. Oj, det är massa spännande saker man kan göra ute. Oj, oj. Ska du slänga med huvudet? Jag ska bara stå där så. Jag ska bara stå här. Stå här och se cool ut. Är det cool häst? Är det cool häst? Äta. Nu vill Sodak gå. Vill du gå så tack? Vill du gå framåt? Visa att du vill gå fram. Visa att du vill gå fram. Visa mig det. Varför gör du inte det nu? Du brukar slänga med huvudet. Du brukar slänga med huvudet då när du vill gå fram. Kan inte göra det nu så att ja, det är gott. Nu går vi. Oj. Och det är riktigt spännande idag. Det är riktigt spännande. Och nu kommer det nerförsbacken. Då får man vara extra försiktig. Och inte där. Så. Okej. Försiktigt sådär. Ja men du. Lugnt. Och så in på spåret igen. Så där kan man väl vara lite smart. Så får man gå in där. Igen. Så. Jättebra. Vill du gå fram? Vill du gå fram? Oj, stackars hästen. Stackars hästen. Stackars hästen. Oj. Det är slutet. Det är slutet för hästen. Nu får vi visa att du vill fram. Kasta med huvudet. Kasta med huvudet. Släng med huvudet. Vill du gå? Nej, inte skrapa i marken. Arm upp. Och nu vill jag gå fram. Det är bra. Jag vill gå fram. Oj, inte för grinden. Jag vet inte om jag ska gå där. Vi ska gå. Så tack hästen. Vad spännande. Oj, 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 oj. Nej, men ska du gå upp här för? Det var massa stenar där under. Kolla, vi är på vägen. Södra Parksvägen. Ja, men... Nej, nej! Han tog den. Så där, vill du gå fram? Vill du gå fram? Visa mig. Visa mig. Visa vad du vill. Visa vad du vill. Vad vill du så där? Vad vill du hästen? Nej, Sodak. Vad vill du? Hästen, vad vill du? Äta. Kolla här. Kolla. Så det här svägar vi i storstadshästar nu. Oj. Okej, gå in till kanten för där är det is, Sodak. Det är bra. Kolla. Nej. Så jag tycker ta lugnt. Jag har snubblat på massa stenar här. Jag har snubblat
Kolla stora starka vägen. Det måste man akta sig för storlek. Oj. Nu är vi storstadshästar. Kolla om det kommer en bil här. Oj, sån. Äta lite. Nu kommer det bil. Kolla bil. Den borta. Vilken är det bil? Opa. En där borta ifrån. Ska vi gå? Woody, gå där Sudak. Gå där. Åh, just det. Nu kommer det bilar. Åh, så Sudak. Inte farliga. Jag är cool häst. Coola hästar tål bilar mycket bra. Cool häst. Jag är en cool häst. Oj. Vad ska vi göra nu sådär? Vad ska vi göra med livet? Vad ska vi göra med hästlivet? En ditbåt sådär. Vad säger du? Hittar du upp marken? Gud. Nej sådär. Oj, in the deep boat. Jättekul. Inte direkt in sådär. Vi kan gå där. På stigen. Kom igen. Gå där. Mycket coolare. Oj. Ja, jag har väl inte så bra kontroll som jag tror att jag har, men väl hoppas på det bästa. Skogen. Slå. Kolla, nu får vi stoppa filmen. Hej då. Jag kan inte dra sådär. Hej då. Ja.